På söndag är det andra söndagen i påsktiden. Och temat är påskens vittnen. Vi ska inleda med att be dagens bön. Låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Evangelietexten är hämtat från Johannes 20 kapitel. En av de 12, Thomas, som kallades tvillingen, hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sa nu till honom: vi har sett Herren. Men han sa: om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka fingret i spikhålen och sticka handen i hans sida, tror jag det inte. En vecka senare var lärjungarna samlade igen och Thomas var med. Då kom Jesus, trots att dörrarna var reglade, och stod mitt ibland dem och sa: frid åt er alla. Därefter sa han till Thomas: räck hit ditt finger, här är mina händer. Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte utan tro. Då sa Thomas: min Herre och min Gud. Jesus sa till honom: du tror därför att du har sett mig. Saliga de som inte har sett men ändå tror. Också många tecken som inte hade tagits med i denna bok gjorde Jesus i sina lärjungars åsyn. Men dessa har upptecknats för att ni ska tro att Jesus är Messias, Guds son, och för att ni genom att tro ska ha liv i hans namn. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus visade sig för lärjungarna där de hade gömt sig bakom de reglade dörrarna. Nu, en vecka senare, så upprepas allting igen. De befinner sig fortfarande i samma rum, bakom samma reglade dörrar. Och vi kan undra, varför hände det igen en vecka efter uppståndelsen? Jo, det hände för att första gången var inte Thomas med bland lärjungarna. Den här gången så kom Jesus för Thomas skull. Just för att han behövde det. Han trodde inte när lärjungarna berättade att Jesus hade besökt dem. Han trodde inte om det underbara mötet som de hade haft. Jesus kommer i första hand för Thomas skull. Han som inte nöjde sig med andra hands uppgifter. När vi hör någon som berättar om något som de har varit med om, så kan det vara hur fantastiskt som helst. Men det blir ju ändå ingenting som du eller jag har upplevt. Vi kan inte leva på andras tro eller andras erfarenheter. Vi behöver själva se och uppleva. Nu är det så att de andra lärjungarna hade kunnat vara jättearga på Thomas för att han inte trodde dem. De hade kunnat kasta ut honom från deras gemenskap och stänga dörren. Istället så fick han vara kvar med dem. Han fick gå med sina tvivel tills Jesus kom ännu en gång. Och Thomas fick se att Jesus verkligen var uppstånden. Ibland så kan även du och jag ha tvivel i tron och i annat. Det som är viktigt, det är gemenskapen med andra människor. En gemenskap där vi får vända och vrida på våra tvivel för att hitta tillbaka till tron. Ibland behöver vi också som Thomas se saker innan vi kan tro. I de här coronatiderna
så kan det vara svårt att hitta gemenskapen. Det kan vara svårt att hitta tron att det ska bli bra igen. Men det finns alltid en som finns vid vår sida, och det är Jesus. Med honom har vi gemenskap alla dagar. Vi kan också lyfta vår telefon och ringa till någon som är ensam. Till någon som behöver prata. Vi kan få komma in till kyrkan som är öppen alla dagar. Alla vardagar under kontorstid. Vi kan få komma och sitta där, tända ett ljus och be en bön. Vi får komma dit med våra tvivel. Hur stora eller små de än är. Vi får komma med vår otro och vi får komma med vår tro. Vi får tända ljus och vara i gemenskap med Jesus och med dem som kanske just då befinner sig i kyrkan. Vid gudstjänsttider eller bönetider. För när vi ber, då förenas vi med alla människor runt om vår jord. Som också ber, även om vi inte ses fysiskt. Jesus sår, de finns för att du och jag än idag får tro på honom. Han som har lidit och uppstått för oss. Och som går vid vår sida alla dagar till tidens slut.